Alldeles strax så börjar den, programserien Anders och Måns. Du, Måns och jag, Anders, och det här lilla gänget som har fått chans att göra tv. Det här kan bli trevligt. Ja, vi börjar med ett skämt. Ja. Vet ni varför bönder alltid är så bruna under naglarna? Nej. Jo, det är för att de på... Nej, synd att vi inte hann se slutet av det här skämtet. Vi ska ju börja nu. Ja, visst, vi skulle börjat för en minut sen. Ja, då börjar vi. Ja. Så! Hjärtligt välkommen. Idag ska programmet handla om märkliga namnteckningar, miljöekonomiska samband och om dill. Men först, glasögon. Alla har vi väl haft glasögon sedan mellanstadiet. När jag var En annan grej, en helt annan grej. Du vet, när man jobbar på kontor, hur långt får man putta sig? Putta sig? Ja, jag ska förklara. Jo, här sitter jag och jobbar. Och då känner jag att jag måste nog jobba vid min dator. Mm. Då kontorstolsputtar jag mig dit, eller hur? Så här. Så, och så jobbar jag. Och nu känner jag, oj, jag måste nog titta på mitt porträtt av Lars Weiss. Jaha, då får jag putta mig hit och så tar jag upp Lars Weiss. Och så tittar vi på honom. Men nu känner jag, oj, vad högt det är på stereon. Ja. Ja, jag måste nog sänka. Stereon är ända där borta. Är det okej för mig att putta ända dit? Ja. Jag höjer där och så sänker jag där. Men nu ska jag kopiera det här viktiga, viktiga pappret. Mm. Är det okej att kontorstolsputta sig ända ner till kopiatorn, långt ner i korridoren? Det är svårt. Det är jättesvårt. Vi provar. Det blev väl bra. Ja. Men Måns, man undrar ju om vi skulle ta putta oss till exempel vi säger matsalen. Mm. Hur skulle vår omgivning reagera då? Man undrar ju. Ja, man gör ju det. Det är bra. Första plats. Nej, kaksprit. Kaksprit, ettan. Kaksprit som ettan? Ja. Ja. Jag säger på ett kul, alltså en kulopp. För det är otroligt stor skillnad faktiskt att vara programledare för ett underhållningsprogram som till exempel Boomerang eller om man är programledare för Kronprinsessans födelsedag på Öland. Det är en helt annan grej. Man kan. Ja. Kan vi ta lunch? Ja, eller bara en korv något enkelt. Ja. Det är skillnad att vara programledare för ett sånt program som till exempel Boomerang jämfört med kronprinsessan Victorias födelsedag på Öland till exempel. Det är skillnad. Hej! Är ni nya? Jag sa just det att det är skillnad. Alltså det är skillnad att vara programledare för ett underhållningsprogram som Boomerang. Nyheter. Idag avslöjade SVTs vd Kristina Jutterström att Sveriges Television blir det första medieföretaget i världen där personalen ska putta sig. Idén föddes när Jutterström besökte Sveriges Television i Malmö för en tid sedan. Det blir mycket roligare och bara pyttelite besvärligare på det viset, sa Jutterström vid en presskonferens under eftermiddagen.
Jag är själv rätt snabb, säger hon vidare. Per, hur blir vädret? Ja, i södra Sverige så fortsätter det här envisa höstrusket. Lågtrycken står på rad och drar in här mot södra delen av landet. Men ju längre norrut vi kommer, desto... Det är helt hopplöst. Rickard, har du någon pinne eller något? Jag når ju inte upp till Norrland. Jag har en sån här på med den. Ja, okej. Okay. Här uppe. Det här är Norrland. Tack så mycket, Per. Vi sätter punkt för rapport. Mullvadar. Vad är det för ett djur? Och går de att äta? Nu fortsätter kvällen med fortsättningen av det program vi redan ser. Hjärtligt välkommen. Idag ska programmet handla om märkliga namnteckningar, miljöekonomiska samband och om dill. Men först, glasögon. Alla har vi väl haft glasögon sedan mellanstadiet. När jag var 11... Tyvärr, du får snacka glasögon sen. Vi hinner inte med nu. Jag har bjudit hit en gäst. Glasögon sen, gäst först. Ulf, du kan komma. Hjärtligt välkommen. Tackar, tackar. Står den ner. Ulf Jakobsson, du är bonde. Ja. Och du odlar något lite speciellt. Ja. Färdig gräsmatta. Det stämmer det. Ja. Hur mycket gräsmatta har du ungefär? En 20 hektar. 20 hektar? Ja. En hektar, det är... Två fotbollsplaner ungefär. Ja. Så att du har ungefär 40 fotbollsplaner med färdig gräsmatta. Stämmer. Och du har fått ett litet problem. Nej, jag har fått ett stort problem. Jag har fått en massa mullvadar. Mullvadar. Och det fina är att jag känner, detta är sant, en mullvadsjägare. Paul. Nu ska det handla om glasögon. Alla har vi väl haft glasögon. Hej Paul, hej! Hejsan, hej! Jag är ute i regnen men det går bra. Alla har vi väl haft glasögon sedan mellanstadiet. När jag var 11 år så fick jag glasögon. Så här såg de ut. I 8:an fick jag nya brillor. Jag tyckte de var små och snygga. När jag var 17 i 2:an på gymnasiet köpte jag de här. Och för ett år sedan köpte jag de här. Som ni ser så blir de mindre och mindre. De första glasögonen är 54 kvadratcentimeter stora. Och de här är bara 18 kvadratcentimeter. Här har vi ett diagram över hur svenska glasögon har förändrats storleksmässigt. Över åren. Mellan år 1988 och 94 så gick det snabbt, men sen planar kurvan ut. Och det är först år 2009 som vi kommer att ha så här små glasögon allihopa. Stopp. Du menar alltså att utifrån ditt högst personliga glasögondiagram så kan du bestämma hur stora glasögon vi kommer ha i framtiden? Ja, just det. Okej, vi läser kurvan baklänges och vi hamnar på 70-talet. Det innebär att på 70-talet måste vi ha haft enorma glasögon. Ja, just det. Titta här. Okej. Men tänk om vi följer upp kurvan till 30-talet. Då måste de haft enorma glasögon. Ja, jag misstänkte att du skulle ta upp det här, Anders. Därför har jag rotat fram en gammal bild på min farfar. Oj. Vilka glasögon. Ja. Ja, jag är överbevisad. Kul. Mm. Tänk 1600-talet. 1600. Vilka glasögon. Ja, vilka glasögon. Ja. År 1657 gick Karl den tionde Gustavs krig mot Polen extra dåligt. Då passade danskarna på att förklara krig mot Sverige. Den svenska kungen bestämde sig för att bryta upp från Polen och anfalla Danmark från söder. I slutet av augusti 1657 behärskade de svenska trupperna hela Jylland. Då tog Carl Gustav det djärva beslutet att korsa de två danska sunden på de enorma glasögon som för tillfället låg över hela Danmark. Danskarna blev fullständigt överraskade och det här beslutet som omedelbart avgjorde kriget resulterade i Roskildefreden där svenska riket fick Skåne, Blekinge, Halland
Bohuslän, Indien och en liten, liten pinne. Oj, en liten pinne också. Det var väl trevligt. Mm. Steget från en liten pinne till yttersta delen av en gren är inte speciellt långt. Och från yttersta delen av en gren till, vi kan säga, en liten kvist utan löv är steget inte heller speciellt långt. Och från en liten kvist utan löv är steget till Margaret Thatcher mycket, mycket kort. Nej. Ja. Nu ska det handla om storpolitik. Oh, dill! I could eat only dill for the rest of my life. And maybe a cracker now and then for the digestion. Oj, vad hon åt där. Mm. Margaret. Fick vi en dill också? Snyggt. Snyggt, ja. Ska vi fortsätta? Japp. Som du märker handlar dagens program om miljöekonomiska samband och om dill. Men nu ska vi prata om namnteckningar. Nej, det ska vi inte göra, för nu kom Paul här. Ulvåsägaren Paul. Nej, men vi ska prata om namnteckningar nu. Paul, hej! Jättefint. Du får vänta med namnteckningarna. Paul, du är mullvadsjägare. Så är det, ja. Du har en egen special mullvadsfälla, kan man säga så? Ja, jag har en specialfälla. Det är en schweizisk patent. Har du uppfunnit fällan själv? Nej, det är en schweizisk patent, men jag... Scheisse. Nej. Du får gå och kolla. Vi går och kollar på fällan. Ja, det var inte bra. Nej, det gör ingenting. Blir det något fel så klipper vi bara bort det. Vet du. Här har vi den. Titta. Då, det är en specialfälla. Och då kommer mullvad så. Ja. Löser ut med ett framben den här utlösare. Med sina labbar så att säga gräver den bort den finnen. Så är det, ja. Och då smäller fälla och mullvad sitter in i denna klona. Oj, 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 oj. Problemet är ibland att mullvad kommer med jord framför sig. Ja. Och då löser han ut fällorna med jord. Är det något som mullvadar kan göra med flit? Att de har tänkt ut det? Att nu så... Det vet jag inte om det är en reflex eller en... Det var flit. Ja, de har en flyttreflex. Mullvaden förekommer i hela södra Sverige upp till Vänern och Vättern. Dock inte på Öland och Gotland. Födan utgörs huvudsakligen av daggmask och insektslarver. Och varje dag så måste mullvaden äta en mängd som motsvarar 75% av sin egen vikt. Ska vi kolla om vi kan fånga några av Ulfs mullvadare? Ja, gärna. Ja. Det är viktigt att göra ett bra hål så att man kan läcka fri mullvadgång. Och har det hänt någon gång när du har grävt att du har stött på en mullvad så här? Nej. De har försvunnit. Kan det finnas så att andra djur tar över mullvadens gånga? Ja, ibland vattensork. Klas klättermus var väl en vattensork? Nej, han var klättermus. Nej, han var en mus, en klättermus. Och då sätter vi in fälla rakt in i mullvadgång så. Ja, du Paul... Då måste man sitta och vänta här på mullvadarna. Det kan ju ta en evighet. Det blir ingen vidare action-tv så att säga. Ja, men jag har flera kunder. Jag går från kund till kund och nu kan jag gå till en villaträdgård. Ja, men vi åker dit och kollar om där finns några mullvadar. Ja. Oh, vad spännande! Trafikmeddelande och det gäller E6:an vid trafikplats Kropp i södergående körriktning där en man kontorstols puttat sig av vägen. Bärgningskaren är på väg. Kolla Anka. Okej Måns, är du med? Topp tre svåra ord. Oj. Ja. Tredje plats, ja. Autodidakt. Ja. Andra plats, asiolomater. Just det, ett treskiktsdjur som saknar kroppshåla. Precis, plattmaska. Ja. Första plats, att programmera videon. Det är svårt. Det är skitsvårt. Sant, jag har exakt samma lista som dig. Aha. Bara att etta har jag att kastrera grävling. Ja, de bits. Så in i helvete, jag har bitmärken över hela bålen. Oh shit, du borde sluta med det där faktiskt. Precis som min läkare sa. Ja. Men man måste ju försörja sig, eller hur? Precis. Något ska man göra.
Vilket fint mottagande. Är det du som har fixat, Paul? Nej. Är du, Ankan? Ja. Nu ska vi se här. Tror du att det kan finnas några mullvadar här? Ja, det var en ganska stor angrepp igår. Och då har jag satt ner flera fällor. Kolla, Ankan. Det är en som har slått ihop det här. Visst. Titta där. Då kan det vara en mullvad i den. Ja. Puttande. Ja, kanske rör det sig om en löjlig tanke, en fånig utopi. Att vi människor skulle använda våra ben för att förflytta oss framåt. Men varför? Stolen är ju bevisligen billigare, miljövänligare och snabbare än bilen. Dessutom skänker den sin förare kondition. Samhället är ju uppe kring bilen idag, va? Så att... Vi vill ha våra bilar, kosta vad det kostar vill. Miljön, Vägverket och älgarna får betala. Men varför kan inte den miljövänligt rullande stolen som de flesta av oss redan besitter också få ett samhälle uppbyggt kring sig? Miljöfrågan är ju mycket på tapeten. Sen har man ju kanske vissa märken, viss image. Vissa märken, viss image, det är väl inget argument. Och är det det så är det väl inget argument specifikt för bilar. Ta den här stolen, den är väl av ett visst märke och har en viss image. Absolut. Medan argumenten för bil som färdmedel hörs där det går in att... Medan argumenten för bil som färdmedel faller som saker som faller, så står argumenten för stol benhårt fast. Hur skulle vår kropp, våra knän och vår rygg klara av att kontorstolsputta sig? Går det kanske inte? Rent fysiologiskt. När du blir kvar i sittande hela dagen i din kontorstol så förkortas musklerna. Du blir som ett kommatecken ungefär. Jag menar lite... Lite så, ja. Okej, det finns en viss risk med att putta sig. Kroppen kan eventuellt böja sig till ett kommatecken. Men borde inte det gälla även bilar? Kan du röra dig i din kontorstol är det snäppet bättre än att sitta still i bilen, ja. Man bör gå, ligga, stå och sitta om vartannat. Då mår kroppen bra. Förflytta sig, det gör vi med stol. Det finns ett faromoment i det här. Mm. Vad gör man vid en tröskel? Har ni funderat på det? Ja, det blir ju ett litet lyft på det här sättet. Så. Okej. Okay. Bortsett från det att sitta för mycket kan kröka hela kroppen, så ter sig fördelarna oändliga. Men det är alltså viktigt med variation. Sveriges garanterat coolaste sjukgymnast, Barbro, har till vår stora glädje sammanställt en liten körskola för kontorstol. Så att vi enklare kan variera vårt puttande. Den här tekniken är ju inte så snabb. Men rör hela kroppen så blir det ju allsidig träning. Man ska jobba med armarna också. Man ska jobba med armarna också. Den är ju mycket, mycket, mycket snabbare. Men var försiktig nu så du inte krockar med någon tröskel. Du åker två så här. Ja. Sen snurrar du. Och så tar du två åt andra hållet. Och så snurrar du. Då blir det en allsidig belastning. Den här tekniken lämpar sig inte för tjejer i kjol. Men den är bra. Det är ingen snabb teknik, men den är rätt så vilsam för du kan vila dig mot ryggstödet. Det är också en väldigt bra balansträning. Ja, och så byter man där. Ja. Vad ska man sjunga till exempel? Vals är alldeles ypperligt. Barbro, det här var ett sant nöje. Tack så hemskt mycket för att vi fick komma. För all del. Miljön, kroppen och privatekonomin. Alla tjänar de på att du puttar dig. Men hur är det då med samhällsekonomin? Vårt väldigt genomsnittliga genomsnittsfordon är ungefär 7 meter långt och 2 meter brett. En vanlig stol är 0,5 meter på båda hållen, det vill säga 28 gånger mindre. Säger inte all rimlighet att med 28 gånger mindre fordon
kan vi ha 28 gånger så litet vägnät? 138 000 kilometer allmänna vägar finns i Sverige. Men vad kostar väg? Jag har ringt Vägverket igen. Om man skulle tillverka motorväg så kan det kosta 100 000 per meter. En vanlig väg, 7 000 kronor metern. En siffra mitt emellan är 53 000 kronor. Det kostar en meter väg. 138 miljoner meter väg gånger 53 000 kronor genererar den helt hutlösa siffran 7 314 miljarder svenska kronor. Och vad skulle vi inte kunna göra för dessa? Jo, med enkelhet skulle inte mindre än 2 miljoner rimligt avlönade kirurger kunna anställas. Och inom 2 veckor skulle köerna till höftledsoperationer inte bara vara korta utan helt borta. Dessutom skulle en väl fungerande grundskola stor som Gotland kunna finansieras. En grundskola med plats för inte mindre än 12 miljoner svenskar. Och ändå skulle vi ha pengar över. Dramaten skulle kunna anställa 228, Börje Ahlstedt avgiftsfritt kunna erbjuda 203 nya uppsättningar av Tjechovs pjäs Måsen varje år. Och ändå skulle vi ha pengar över. Vi skulle ha råd att köpa alla varsin sån här. Alla skulle ha råd att se ut så här. Alla skulle kunna åka hit. Eller göra så här. Eller köpa 5-6 såna här. Eller ha det så här bra. Eller åka hit. Anna. Eller se ut så här. Eller äta så här. Sluta nu. Vad kände att jag var hungrig där nu. Mm. Någon korv kanske? Ja, något enkelt. Vad journalist jag har varit, förstår du? Har du allt nu så jag kan låsa? Allt är med, ja. Ja, vi ska till fjällen. Hela familjen. Ja, alla får ju hjälpa till. Åh, vad skönt det ska bli att komma bort en stund. Ja. Soffa. Ett enkelt sätt för hela familjen att putta sig. Wait, vi får wait här. Mullvadarna parar sig inne i boet, så det kan vi inte se. Men efter ungefär 4 veckor föds ungarna. Och de är inte mycket större än humlor eller stora bönor. Kolla Ankan, det är en som har slått ihop det här. Visst. Titta där, det är, då kan det vara en mullvar i den. Ja. Skakar spänning, Måns. Ja, där har vi Då har vi cliffhanger där. Och då får vi sen, kan man säga, då får vi göra spännande TV av det här. Då får vi tassa fram. Ja, så ja. Men då, precis, men då backar vi bak. Men och sen, inte så, jag. Jo, jag, du är ju jägare. Ja, men jag är problemlösare, inte jägare. Men det kanske kan vara en tassande problemlösare. Okej, okay. Det är tassande problemlösare. En tassande problemlösare har vi här. Åh, vad spännande. Mullvadar är enstöringar som hetsigt försvarar sitt revir mot artfränder. Det finns inget känt exempel på att en mullvad har attackerat en människa. Men rent teoretiskt så skulle en grupp om 2000 mullvadar kunna äta upp en människokropp på 4 sekunder, tror jag. Ja, men kanske ska komma runt knuten i någon jaktsekvens bara? Nej, det är inte min stil. Nej. Tar du den, Paul? Oj, oj, oj! Vänd upp! Ser du här igen? Kloarna är just runt halsen. Ja. Det är en sekundstöd. Han dör på. De är nästan blinda, ja. De har liten ögon under pälsen här. De kan man nästan inte se. Så de är inte helt blinda, alltså? De är inte blinda. Nej. Har de öron? De har öron, men också under pälsen här. Okej, för annars hade man kunnat få jord i öronen. Det är ju alltid... Ja. Kan man äta mullvad? Om du vill. Gör det, Anka. Jag vill inte. Du tycker aldrig synd om mullvadarna? Ja, det är mitt jobb. I den här trädgården har vi nu fångat alla. Det var bara en styck här, bara ett djur. Som har gjort den stor skada här.
Tack så jättemycket. Det var trevligt att fråga mullvad. Tack så hemskt mycket. Ja, tack. Och om ni vill jaga mullvadri själv, gå in till svt.se/AndersochMans. Den är billig, den är miljövänlig och snabb. Stolen. Stol. Bara lite sämre för kroppen, mycket bättre för miljön. Wait! Nu, Ankan! Ja? Yeah. Nu ska det handla om namnteckningar. Och så här ser min namnteckning ut. Som en EKG-kurva, lite. Med trött patient på slutet. Precis. Mm. Men om man inte känner mig och känner till min namnteckning så kan det nog vara svårt att utläsa att här står Måns Nilsson. Anders? Ja? Vad tror du står här? Jim... Rim. Nej, Carl Bildt. En namnteckning får vara helt oläslig. Den får vara så att ingen kan läsa ut vad som står där. Men den ska ändå ha de särdragen som gör att du kan upprepa den namnteckningen. Vad tror du att det står här då, Anders? Lite svårare. Något i stil med Just det. Leif G.W. Persson. Och här? Ja, den är lätt. Banjo Lasse. Nej, Ulf Lundell. Nära. Ja. Vill du se min namnteckning? Nej. Nej. Så här ser den ut. En rockring. Nej, får ju läsa. Då, Anders Johan. Ja. Där fick jag besked om att programmet är över för idag. Vi hoppas Anders, att... Anders, ja. Kort bara. Vet du vem du liknar? Nej. Robert Broberg. Nej, inte Robert Broberg. Till sättet. Woo! Programmet är över för idag. Aha. Tack så mycket för uppmärksamheten. Innan du rundar av här. Kan man få ett topp tre Elsa Bestens? Oj, oj, oj. Plats tre, tantrum. Plats två, tantrum. Plats ett, ett nytt avsnitt av Anders och Måns ser ni nästa vecka. Då handlar det om hostmedicin. Bara hostmedicin, hela programmet handlar om hostmedicin. Det får ni bara inte missa. Jag heter Måns Nilsson. Så funkar det över för idag. Lyssna igen nästa vecka. Då ska det handla enbart om bil faktiskt. Nu nyheter. Dags för nyheter. Idag avslöjade SVT:s vd Kristina Götterström att Sveriges Television... Ja, titta jättegärna nästa vecka. Då svarar vi bland annat på frågan vad hallåerna gör under tiden som tv-programmet sänds. Ja, det är så länge. Det blir mycket roligare och bara pyttelite besvärligare på det viset, sa Götterström.